Det var inte tillräckligt bra för att liksom starta matchen, men jag... Han har ändå kunnat träna och då är det en balans. Liksom. Då är Alvaro frisk, så det, menar, det blir väldigt svårt för mig att säga till Alvaro att jag spelar med Robin. Alltså, de konkurrerar ju på något vis, men om Robin har problem så är det rätt så svårt att försvara inför Alvaro att jag skulle välja en skadad spelare. Men nu får ju Robin någon dag till på sig, så att han kanske det blir lite lindrigare i hans ljumske där. Hur mycket hinner ni ändra på spelet och förberedelserna? Nej fan, vi hinner inte ändra ett skit. Vi vet hur vi vill spela fotboll och nu får han kabla upp armarna och springa och tackla för helvete. Nu har vi pratat om vårt jävla spel här ett tag, så att det ser för jävligt ut. Så fan, nu är det där. Så vi... Om ni vill analysera det får ni göra själv. Jag har analyserat så satans mycket nu, det hjälper inte mycket. Är vi nöjda? Det verkar så, ja. Tack så mycket.